Nu var det dags för EA att slänga sig in i den klassiska leken tjuv och polis. Med hjälp av Battlefield-motorn Frostbite och Reserve Games kommer här Battlefield Hardline. Men kan ett Battlefield-spel ha en bra singleplay-story? Det är frågan vi ställer oss i denna recension. Keep those hands on your head and turn around slowly. Slowly. Hardline utspelar sig i Miami där vi får följa knarkpolisen Nick Mendoza som just blivit detektiv. Till sin hjälp får han veteranen Kim Min Dao. Handlingen går ut på att nysta upp ett knarknätverk från botten till toppen. Där man frågar sig, ska man lita på sina vänner? En ny drog vid namn Hotshot har intagit gatorna och nu är det bråttom att sätta stopp för den. På något sätt lyckas man sätta sig i en sån knipa att man blir gripen och själv sätts i fängelset. Efter 3 år lyckas man dock rymma från en fängelsebuss och då startar uppdraget att hämnas på det som satte dig i fängelse och stänga ner hela knarkkartellen man slogs mot innan man hamnade i fängelset. Hey, look at that. Shit just got real. I Hardline färdas man runt till många olika ställen. Vi får leta knark i träskmarkerna där vi får slåss mot alligatorer. Vi använder tanks i öknen, infiltrerar skyskrapor i downtown Miami och gör eldöverfall hos lyxiga knarkbaroner. Grafiken i detta spelet är som vanligt med Frostbite 3 riktigt snygg. Och med all förstörelse och ett ljud utöver det vanliga. Man blir verkligen indragen i spelet. Hang on! You okay? Yes, keep moving! Men där tar det roliga faktiskt slut. Det nya i det här spelet är att man använder sin polisbricka för att få skurkar att ge upp. Och det är sjukt upprepande. Både animationer och ljudet är detsamma hela tiden. Hold it right there. Okay, you got it. Just stay right where you are. Okay, you got it. Visst, det är ett bra sätt att spara på kulor om man har lite kvar i magasinet. Men bara till det. För det är upprepande helt enkelt. Fienden har även otroligt dålig syn så länge du inte är upptäckt. På minikartan ser man exakt deras synfält och det är ingen kompromiss på det synfältet. Är man inte innanför så syns man inte. Du kan stå precis bredvid någon utan någon som helst reaktion. Blir man däremot upptäckt, då blir det lätt kaos. Kulor och granater flyger överallt, det smäller, exploderar och brinner och går sönder runt om dig. Det är väl det som är Battlefields motto, så där har de prickat ganska rätt. Skådespeleriet går väldigt upp och ner. En del är helt okej, medan andra inte lyckas hålla riktigt samma klass. Hela spelet är upplagt som en klassisk polisserie med "Detta har hänt" och "I nästa avsnitt". Kul idé tycker jag, men egentligen helt onödig. Eftersom när man själv spelar spelet så får man inte känslan av att vara i en polisserie. Hardline har fått mycket kritik för att vara ett dåligt spel, men efter att ha spelat spelet singleplayer-delen så kan jag faktiskt hålla med till en viss del. Visst, storyn är helt okej, men det är för mycket upprepningar helt enkelt. Trots de olika miljöerna man vistas i. Så, då var det dags för ett betyg. Jag ger singleplayer-delen på Hardline 3 av 5. Det funkar liksom. Oh hell. This just got worse.